Yeah. Free Ray. Hela mitt flock är bemannade. Alla är tillsammans, tre snackar inte böga när det gäller alla frammare. Han lekte gatorappare, han var en trammare. Jag skjuter inga ben, jo jag siktar bara skalla. Jag har yngre på mopeder, här de kallas för torpeder. När de dyker upp får de skrika, snälla bro, bete dig. Kommer kasta key efter key tills jag börjar spela piano on this motherfucking street. Lyssna, jag har en luva, arre, nian vid min balle. Fri min broder Ray, en i dans, skaka galler. Och jag vet du tycker shit, det här kan inte vara stan. Hur kan det lillen från PB bli så fucking intressant? Jag är så bra på att lägga metaforer, är faktiskt så bra, så jag börjar sticka ut som svarta fåret. Och de har fastnat på valutan, PB har blivit forex. Forex, mannen. PB har blivit forex.